igångsatt från Svensson mot Olsson. Skottet i mål! 1-0 till bortalaget, gästerna, topplaget. Kallisir med mycket yta. Nyligen tecknat ett nytt treårsavtal med Södra. Bollen mot Thelin, inte offside. Skottet i mål! Gästerna leder med 2-0 i den 14:e minuten. Tommy Thelin. Vagajst och Fredrik Olsson har Fendrich och Smiley med sig. Vilket alternativ väljer han? Väljer ut mot Fendrich som väl spelar tillbaka och gör Fredrik Olsson till 3-0 målskytt. Eriksson och Geis. Med hörna då som ju nickas i mål. Rickard Ekunde. Målskytt för Geis. Och det är hans första mål någonsin. Det och ljuga tror jag nog Tommy själv hade kunnat erkänna. Men här kommer Geis med inspelet och ett självmål. Jesper Mans. Råkar göra ett självmål då när den bollen hittar in i farligt område på ett bra inspel.